välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag i ett regnigt och blåsigt Kolmården. Idag tänkte jag att vi skulle ta och titta på en så kallad lite mer taktisk kniv. Det är en kniv från Schrade, ett tidigare amerikanskt anrikt företag som blev uppköpt någon gång på 80-90-talet. Och istället för att producera amerikanska kvalitetsknivar så börjar de tillverka kinesiska knivar. Kanske mer med inriktning mot överlevnad, men framförallt taktiska knivar. Och det här är deras Schrade Regime. Schrade Regime är en 21,5 cm lång kniv. Den har handtagssidor i G10 skruvade och ett tantoformat blad med i stålet AUS8, ett japanskt lågbudgetstål som absolut inte är något superstål men funkar väl okej. Själva bladlängden är då 10,5 cm. Tantoformat som sagt. Normalt sett har ju tantoblad ganska rejäla spetsar, men på Regime är den synnerligen tunn och väldigt spetsig dock, men ja, den är väl inte superhållbar om man säger så. Vikten är 170 gram. Bladtjockleken är 3,5 cm, så ja, inte jättetjock. Själva slidan är i plast, en enkel plasthistoria. Gällande fit and finish så är den väl helt okej tycker jag. Det man kan anmärka på är ju att en av skollarna här är ju lite felformad så att det blir en liten glipa här. Jag har skruvat tänderna och försökt få till dem, men inte göra mig kåt kanske om man värmer, jag vet inte. Men i övrigt så är den helt okej. Det är som sagt en budgetkniv, men ja, det här är väl så kul tycker jag. När det kommer till slidan så handlar det om en ganska enkel plastslida. Den fyller väl sin funktion men är inte så där jätterolig. Det sitter på ett sånt här enkelt klipp som också funkar bra, men ja, det går väl att skruva den och så på ett täcklock om man önskar det. Slidan sitter ju ganska högt upp, men den sitter ganska tajt mot kroppen, så jag tycker det är okej i alla fall. Jämförelse med lite andra tantoknivar. Ekas T12. Lite längre. Lite rejälare. Cold Steels Kobun. Lite större. Det är en som jag inte hade med min genomgång förut. Och Swivis Tamashi. En mer traditionell tanto på den då. Men mer storleksmässigt lik. Lite tjockare. Vi börjar med lite batongning. Riktigt rejäl kvist den här biten som gör den lite för tuff tror jag. Jag ger upp den här lite faktiskt. Provar från andra hållet, ser hur det här går. Ja, en riktigt tuffing faktiskt.
här lite mindre greniga eller kvistiga biten klarar den såklart av bättre. Trots Stanto har den en relativt tunn spets, men den klarar av det här jobbet fint utan att böja spetsen i alla fall. Så det får vi se som positivt. Även med en lite grövre bit. Så när det kommer till vedklyvning så tycker jag att Free Regime sköter sig helt okej. När det kommer till feathers så är det väl ingen jättehöjdare, men visst, det funkar. Gärna bita in lite. Taktisk tillämpning är som alla vet att hugga i plastflaskor fyllda med vatten. Ryggmässigt är den ju inte särskilt vass tyvärr. Så skrapa tinder var väl hjälpligt. Ingen höjdare. Eldstålet. Jag ska väl inte säga att den inte funkar alls, för det syntes ju en gnista där, men som synes, det här är ingenting man kan förlita sig på överhuvudtaget. Nej. Där får den backbetyg eller vad man säger, underbetyg.
jag så är den helt okej. Trade Regime fungerar alldeles utmärkt för lite enklare matprepp också. Ja, det här var alltså en koll på den taktiska Trade Regime. En, som sagt, taktisk budgetkniv som absolut funkar att använda till det vi använder, eller jag i alla fall använder mina knivar till. Lite mer ute i skogen så att säga, och inte så där jättemycket taktiskt. Skulle du kunna säga att jag använder mina knivar 0 taktiskt och 100% ute i skogen. Men absolut en budgetkniv och den är vad den är. Det här är ju ingenting jag tar med som förstahandsval och kanske ingen kniv jag egentligen hade köpt om jag inte hade hittat den extremt billigt. Jag tror jag betalade 203 spänn för den. Normalt sett går de här för ungefär 400 kronor och det är de väl värda om man vill ha en enkel kniv, men inget jag skulle köpa kanske. Men ändå en ganska trevlig kniv om man nog vill ha en lite tuffare utseende på sin kniv, så absolut. Tant och spetsen har ju sina för- och nackdelar, kanske inga direkta fördelar när det gäller att ha den i skogen, men det funkar absolut. Så Trade Regime, en kniv jag inte skulle kanske rekommendera, men hittar man den billigt och vill ha en enkel kniv så funkar den. Det är inget större fel på den. Och med de orden tackar jag för mig och jag hoppas att vi ses igen nästa gång i skogen. Hej då!